45 stick på den här sidan. Det är säkert lika många. Det är säkert 100 stick. Dagom. Jag känner här, det här, hon har säkert, det är en sån spruta, det är som en lång kam med piggar så hon inte ska behöva sticka så många. Och så, det kanske är sex, och så kör hon den så här. Det är liksom, du sjunker ner. I bagaget så vi kan se om han vill ha något. Han brukar, nu har han ätit gräs så då har han säkert fått is. Ja, första gången jag använder den. Skulle det vinna någon sån här typ Eurojackpot eller vad det heter? Ja, just det. 167. Mm. Här syns det lite spår. I gräset.